Hallå. Här har jag tagit mig idag till en geologisk världsattraktion. Jag är i Bräcke i Uddevalla. Och här kan man titta på en så kallad skalgrusbank. Jag tänkte vi skulle bekanta oss med den idag. Vad är en skalgrusbank och hur har den bildats? Och vad kan man hitta där egentligen? Det här är en väldigt unik plats dit man kan åka väldigt enkelt och besöka den här geologiska sevärdheten. På vissa platser i Sverige så har vi en geologisk företeelse som kallas för skalbankar. Och vad är nu det för någonting? Skalbankar står för platser där det har blivit kvar skaldjur av olika slag. Musslor, gastropoder och till och med havstulpaner ibland. Som har levt på platsen när det var gynnsamma förhållanden. Men som nu inte finns kvar därför havet är borta helt enkelt. Men kvar är själva platsen eller banken eller ska vi säga uppbyggnaden av alla lämningar, rester efter de här skaldjuren som har blivit på den här platsen. Och vad hände då här egentligen? Ja, för ungefär 10-11 tusen år sedan så hade vi en smältande inlandsis i det här området. Och den stod ungefär i höjd med södra Vänern. Ut från den smältande inlandsisen kom det mängder med sött smältvatten. Men också från den baltiska issjön som låg i öster. Det strömmade västerut genom det här området som smala sund. Och kom så småningom att möta det salta vattnet ut i det som är Västerhavet. Och då blandades de här två vattnen tillsammans, det saltade och söta. Och det skapade väldigt gynnsamma och näringsrika förhållanden som de här skaldjuren gillade speciellt. Och den här skylten som man har satt upp på den här platsen i Uddevalla för besökare så kan vi också se hur situationen såg ut när det här var täckt av ett hav. Här kan vi då se hur det har varit saltvatten som kommer in och sötvatten som kommer ut i ett ganska trångt sund i det här förhållandet. Och där har det blandats samman och bildat väldigt gynnsamma förhållanden för de här skaldjuren. Skalbankar, det kan vi ju hitta både på västkusten och östkusten som spår eller lämningar som är kvar sedan tidigare perioder av bättre förhållanden. Och det som har hänt är att det har varit en plats som har varit speciellt gynnsam då för de här skaldjuren, musslor och snäckor till exempel som har levt på den här platsen. Alltså väldigt näringsrikt och bra temperatur och liknande som har gjort att de har trivts speciellt på den här platsen. Kommer man hit till just den här väldigt kända skalbanken som ligger i Bräcke i Uddevalla, då kan man också besöka ett litet museum och se på vad man har hittat i den här ovanligt rika skalbanken av olika typer av skaldjur. Det har varit sånt som till exempel valthornsnäcka och borrsnäcka och stenmussla och jättehavstulpan och blåmussla faktiskt och många andra typer också. Och ett exklusivt fynd som man bara hittat här till exempel, det är knölvalshavstulpan. Och här finns det då alltså havstulpanlämningar, skalrester på sådana typer av havstulpaner som har suttit just bara på valar. Nu är Uddevalla, Bräcke närmare bestämt. Och där finns en av de mest kända sådana här skalbankar som är kvar. Eller det som nu finns kvar av den. För många av de här skalbankarna har vi utnyttjat på olika sätt. Alltså man bröt skalbankarna, alltså skalgrustäkter och använde materialet för jordförbättring eller hönsfoder och annat. Och därför så är det inte så mycket kvar av själva den ursprungliga skalbanken, men fortfarande finns det väldigt mycket skalrester kvar här som vittnar om den skalbank som har varit här en gång i tiden.